damn it all. Oh, fuck. Oh, that's a snowball. Huh? Ja, rikoschett. Den tar jag inte. Det var också rikoschett. Mycket rikoschett det här. Ja, ja. Nej! Det var genom flickan. Akta min bussa. Kan man räkna sånt här? Du är körd, men jag vill se hur du tar dig ut ur det här. Okej, ja, tar. Sväcken och strikan! Ja! Det får du inte! Jo, jag får skjuta in mig, inte ljus! Busskrugg. Ja, då hade jag. Ja, det är snöboll i handen. Färg med oss. Han ligger i den där jävla granen. Här. Han sitter där. Vart är din bössa? Träff igen! Jaha, det var inga du. Nej, jag såg det nu. Vad hade du runt halsen? Men, min kamouflage. Jaha, vad tjusigt. Ingen har sett den hit. Nej. Jag tror det bara var... Ja, slump. Naturliga orsaker. Oh.
Lilla bunker.